Ja, hej till er alla. Jag vill eh, ge ett stort tack till er alla följare och alla prenumeranter här på Youtube-kanalen som har gjort det möjligt att eh, föra den här kanalen vidare, den här obetydliga kanalen. Jag har inte så mycket och skrävla om. Men jag är väldigt glad över mina följare och mina prenumeranter. Det är... Jag har inte 21 000 prenumeranter och det är... det är inte så himla viktigt heller. Och det är inte så himla viktigt hur bra man är utan det är väldigt viktigt att få fram ett budskap till folket så gott man kan. Gör man bara så gott man kan så tycker jag, då ska allting bli bra. Så, så ser jag på saken i alla fall och har gjort hela tiden. Och det är väldigt viktigt att man är, försöker vara så seriös som man någonsin kan. Det finns många, inte kanske så, så många, men det finns en del på Youtube som har blivit riktigt stora tycker de och säger hur många som, titt, som tittar på deras avsnitt och räknar upp det i, i tid och otid. Så gör inte jag, jag jobbar inte på det sättet. Jag är väldigt, jag försöker vara så seriös som jag någonsin kan. Vad finns det att skrävla om? Varför ska man vara så? Varför ska man försöka vara någon Nej. Det kommer man inte så långt med. Uppgång och fall kallas det för. Först får man en himla massa prenumeranter. Sen faller allting. Det är inte så roligt. Jag har hellre ett fåtal prenumeranter på lite över tusen stycken än att ha 22 000 prenumeranter. <laughs> eller hur många det nu är för någonting. Så ser jag på saken. Men jag önskar alla mina prenumeranter att de får det bra, att det blir bra, ett bra år. Det hoppas jag verkligen och jag hoppas att de har haft en trevlig jul givetvis. Nej, man ska inte vara stor i orden för då är man oftast liten på jorden, så ser jag på saken. Nej, nej. nu ska inte jag sitta här och gnälla, för det kommer man vart med. Och jag ska väl inte skrävla heller, för det kommer man heller inte någon vart med. Det kan vara lite gnissel ibland när man gör sina videor och inspelningar och det ena med andra, men som väl är så har ni stått ut med det och det är jag väldigt tacksam för att ni, ni har ett väldigt bra tålamod och det är jag bara så för. Det är helt fantastiskt. Ni har varit underbara allihop. Och jag tackar alla som alla Sverigevänner som har fört ut ett budskap som är så viktigt för vårt kära fädernesland Sverige. Det är många som har kommit med väldigt bra uppslag och grejer. Och det tycker jag är kul. Som eh, Johan Wendén, Öystein Runne, Håkan Bergmark, eh, våran sheriff och många, många andra. Det är ingen som är, är glömd. Ni finns i mina tankar allihop där. Ni är fantastiska. Lennart Mattikainen. och Svebb-tv får man inte heller glömma, så man kämpar med näbbar och klor för att komma någon vart. Och det har ni gjort med bravur, tycker jag. Helt fantastiskt. Och eh, jag har inte, kommer inte på alla namn nu, för det är så många och duktiga och det är det som är viktigt. Att ni, det ni håller på med, för budskapet ska ut, sanningen ska fram. Sanningen ska knäcka de som har, talar osanning runt om i alla medier. Slaskmedia och, och dylikt. Ja, ni vet vad jag menar. Det är mycket viktigare att stå på sig och vara rakryggad och säga vad man tänker och tycker och vet om. Och det är bra att man har en källhänvisning. Självklart så är det det. Och eh, det är många som gör ett duktigt jobb. Så det är helt fantastiskt. Vi ska vara stolta och glada. Ni ska vara stolta och glada för, för det ni har gjort. Absolut. Fortsätt. Vi ska fortsätta i Youtube-familjen, ja, jag säger Youtube-familjen, vi ska hålla sams. För det bästa de vet, våra motståndare, det är att vi inte är sams. Ingen är bättre än någon annan. Alla gör ett bra jobb och alla gör allt så gott de kan På alla tillbud, med alla till buds stående medel. Tekniken har inte varit den bästa, det vet vi allihop. Att den kan vara mot oss ibland. Och Så är det. Det har vi både sett och hört. Och Tintin. En fantastisk man som gör med väldigt bra jobb. Han är helt igenom fantastiskt berömd till honom. Och Dublin. Dublins garage. Glöm inte honom. Och eh, prenumerera på allihopa. Det är gratis. Då hjälper ni till att stötta allas kanaler. Man behöver inte vara så kritisk. Och det är inte det är självklart så kan man, man inte tycka om allting. Man kan inte tycka om alla. Men, eh, när man vet att folk gör så gott de kan utav hela sitt hjärta. Då ska man stötta den personen, de personerna, de personerna. Det är så viktigt. För att alla vi här på Youtube, Youtube familjen. vi lägger ner oerhört mycket arbete som vi gör gratis. Får ingen betalt som de får på SVT. Det hade man fått det, vi allihopa. Ja, tänk så mycket lättare det hade blivit då. De har ju alla möjliga möjligheter med specialstudios, kameror. Sen, sen vill jag hälsa även till Tim som gör också ett fantastiskt jobb. jag önskar att han vore med lite mer på mina lives. Det önskar jag verkligen. Tim Blomqvist, han gör ett jättebra jobb. Och många andra. Och på lördag nu Klockan nio så ska jag hålla en, en nyårslive. Men på nyårsafton så, så blir det förmodligen en riktig nyårsaftons live. hoppas jag. Jag kan inte lova någonting ännu. Men jag hoppas på det. Men i vilket fall som helst så blir det en lördagslive hoppas jag att ni kommer in. Jag vet att ni har mycket att göra. Jag vet att ni har era familjer, nära och kära runt omkring er. Barn och barnbarn. Och då får man inte glömma, barnen är viktigast utav allihop. Så ser jag på saken. Och sen måste jag berätta att jag har gjort som Hasse också, mata fåglarna som har det väldigt besvärligt tycker jag på grund av att det eh, åker in insekter in i de här vindkraftverken som tar död på dem. Så småfåglarna får inga insekter att äta som de alltid har gjort förut. Och jag tycker det är hemskt att de ska behöva ha de här vindkraftverken Titta på Finland som har kärnkraftverk. När det fungerar som bäst, då är det som bäst också. Ja, ja, nu ska jag inte gå in på det här med politiken, för det är någonting som jag ratar. Jag tömmer ner till all politik. För folket, de lurar folket ändå, globalisterna. Så är det bara. Allting verkar vara uppgjort tillbaka i bakgrunden så att säga, bakom kulisserna. Men vi får stå ut. Och hur många det är, är det inte på Youtube som har blivit, blivit bannade och rödbannade, jag vet inte alls, med alla möjliga markeringar, att deras videos inte är godkända och, och, så, vidare och så vidare. Det är ju Youtube som ska bestämma allt. Yttrandefriheten på Youtube, ni får ursäkta, men det, den, är, den är verkligen dålig. Verkligen dålig. Men jag hoppas på nya tider. Det nya året som komma skall, 2024. Jag hoppas då att eh, Youtube skärper sig och ser till så att vi får ha en yttrandefrihet på riktigt. För det är inte politiker i bakgrunden som ska bestämma om vi ska ha yttrandefrihet eller inte. Sådana diktatorfasoner ska vi inte ha. Ja, nu glädjer jag ut på, på det där otäcka ämnet igen. Jag ber om ursäkt för detta. Sen, så vill jag tacka alla prenumeranter. Tacka alla följare som skriver trevliga in, inlägg när vi har våra live. Och vi har ju haft våra trevliga live tycker jag med musik och julen har det handlat om. Och, jul, och, handlat, handlat om. och vi, vi ska väl fortsätta på den trevliga banan med musik? Det är förhoppningsvis. Och så sen vill jag särskilt skär, hälsa, skicka en hälsning till SA70. Jag blev så glad när jag fick se honom. När jag såg att han tog upp Blue Christmas med Elvis Presley som jag tycker det är en live från, från 68. Inspelningen där. När han gjorde comeback. Det, det är one and only the king, Elvis Presley. Sen får ni säga och tänka vad ni vill för musik. Det kunde han. Och han satte många. Eh, han satte många folk i arbete. När det var lives så var det hur mycket musiker som helst. Och och allting. Så han satte många arbete. Både alla möjliga folkslag färgade. Så Elvis Presley var ingen rasist. Tvärtom. Och det är inte någon här på Youtube heller. Vi älskar varandra. Vi älskar alla människor på jorden så är det bara. Det är, det är bara så och det är sant och det vet de som har någonting att tänka med här uppe. Advokat. Okej, okay. jag ska inte glida ut för mycket nu här utan nu önskar jag er alla ett riktigt gott nytt år och jag menar det av hela mitt hjärta. Ett gott nytt år till er när det kommer. Och det är bara vatten i, i, i den här muggen som jag tycker är jättesnygg. <laughs> ja, ja. Igen. Ett riktigt gott nytt år när det kommer. 2024. Och jag hoppas på att ni är med på många live och, och det ena med andra. Och tänk på det. Hur många följare och prominenter man än har så ska det inte stiga en in åt huvudet. Det är det bästa. Vill ni stötta min kanal vidare 2024 så kan ni göra det med en Swish om ni vill. Det är inte nödvändigt. 44 82 41 och jag kan bara lägga till att det är väldigt skönt att det inte är en, ett, ett snökon i Göteborg. Milt är det. Det har regnat bort, det där eländet. Och det är för det. Men jag kan också säga det att vägen från Örebro, den var fruktansvärd. Men vi kommer fram helskinnade och det får man vara glad för. Ja, ja, jag kör ju alltid lugnt, hoppas jag. Ha det nu så bra. Så hörs vi, hörs vi om ni vill. Och var rädda om er där ute. Ni ska veta jag älskar er allihop. Utan undantag. Hej då. Så hörs vi igen.